Tjena allihopa, välkomna till Stefan fixar. Idag har jag fixat lite, har inte filmat när jag fixar dock, men jag har klippt gräs, samlat upp lite gräs, trimmat. Faktiskt kört med Ryobin här, vänt huvudet på att ta fram plattorna lite bättre. Även lite fult kantklipp där runt kanten där. Men annars så är det gräs som har blivit klippt. Nu ska jag bada lite, sola lite. Och det ska bli väldigt, väldigt skönt. Ja. Ja, vad skönt. Titta om det syns, men det är 29 grader här i vattnet. Väldigt, väldigt skönt. När man jobbar hårt får man alltså ta det lugnt i poolen och ha det skönt. Så att jag vill bara hälsa alla en skön torsdag nu när värmen äntligen kom. Och så kommer det snart klipp igen tror jag. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Då jag ser att det är flera som kollar men inte prenumererar. Det skadar inte någon. Kostar inget att trycka på den knappen, alltså följa min kanal. Där jag hela tiden lägger upp olika klipp där jag fixar med saker. Så att glöm inte också att trycka på tummen upp. Ha det så jäkla skönt nu i värmen allihopa. Syns vi, ha det gott allihopa. Hej hej!